Det är som att folk har öppnat böckerna för att man ska läsa liksom. Mm.
kolla där, typ ett sånt kontrollrum eller något sånt, typ styrgrej. Skötte sig. Så skulle vi haft på Saba. Va? Nej. Water. Yeah. Jo, det är det. Kommer 24 var det på ett ställe här. Kommer 24, ja precis där någonstans. Oh.